Okej, då hälsar vi er välkomna till Lunds universitetsmonter som nu ska handla om Mary Wollstonecraft. Och jag är glad att kunna hälsa välkommen dig, Lena Aldenius. Tack. Du är docent i praktisk filosofi och professor i mänskliga rättigheter. Ja. Så dubbla titlar. Ja, precis. Allting vid Lunds universitet. Ja. Och du har precis kommit ut med den här boken om Mary Wollstonecraft som heter Mary Wollstonecraft, feminismen och frihetens förutsättningar. Mm. Och det är en ganska speciell bok därför att du skrev den först på engelska och sen har det blivit översatt till svenska. Ja, just det. Så att den är liksom både ny och gammal. Den är ny och gammal. Den är ett år och en dag samtidigt. Och den har getts ut på Thales förlag. Mm. Så att den svenska publiken också får chansen att möta den här väldigt spännande filosofen som kanske inte alltid lyfts fram så mycket som hon är värd. Nej. Kan man säga det? Ja, det kan man säga. Det är ett öde som hon delar med ganska många kvinnliga filosofer i historien. Att, hon är ju en sån här, jag vet inte hur mycket ni vet om henne, men hon levde på andra halvan av 1700-talet under en sån här politiskt omtumlande tid i Europa. Och hon levde ett ganska kort och intensivt liv under en revolutionär tid och hon har ådragit sig väldigt mycket intresse för sin person. Så det finns en hög med biografier skrivna om henne, så hennes liv är väldigt genomtröskat. Och sen i och med att hon var en feministisk pionjär så är hon uppmärksammad för det. Så att det är som person och som någon slags tidig kvinnoförkämpe som hon omtalas, men att hon var en allmän, så att säga, moralfilosof och politisk tänkare, det är betydligt mindre känt. Och jag tror att det är ganska många som kanske till och med mest känner till henne för att hon har en berömd dotter. Ja, hon är då mamma till Mary Shelley som skrev Frankenstein. Och Mary Shelley var väldigt fascinerad av sin mamma och sin mammas öde, men de hann knappt träffas eftersom det var i sviten av den förlossningen som Mary Wollstonecraft dog. Som ett öde som hon också delar med många kvinnor. Verkligen. Varför är då Mary Wollstonecraft så intressant så att du ägnat henne en hel bok? Vad har du för ingång till henne? Det började egentligen med att jag intresserade mig för frihetsbegreppet på olika sätt. Alltså frihetsbegreppet inom filosofin är ju ett sånt här väldigt levande begrepp som samtidigt tyckte jag hade stelnat ganska mycket i en föreställning om att frihet är en fråga om personlig handlingsfrihet. Och att frihet talades om i väldigt så här konkreta termer. Att fri är man om ingen sätter hinder i ens väg och sådär. Och sen så när jag började läsa Wollstonecraft, vilket jag gjorde då redan som doktorand, så fann jag att mycket mer levande, mycket mer komplicerat, mycket mer psykologiserat men också politiskt frihetsbegrepp som handlade om att frihet är någonting som förutsätter jämlikhet i relationer i samhället, mellan, inte bara mellan kvinnor och män utan överhuvudtaget. Och att om man kan inte vara fri som person om man lever i ett samhälle som är hierarkiskt uppbyggt. Och det tyckte jag var väldigt intressant, att man satte den personliga friheten in i en fråga om hur samhället ser ut, hur politiken är organiserad. Och det tyckte jag var en sån intressant idé, så den hade väldigt stor betydelse för mig redan som doktorand. Och när jag sen hade möjlighet att fördjupa mig mer i hennes filosofi så är det fortfarande den idén om frihet som är stommen i min tolkning av vad hon gör. Så jag får uppfattningen när jag läser din bok Att hon både var oerhört mycket ett produkt av sin tid, men att hon har väldigt mycket att säga oss idag. Ja, det har hon. Alltså hon är en produkt av sin tid i vissa ganska enkla avseenden. Man kan liksom sätta etiketter på henne att hon var en upplysningsfilosof. Hon försvarade den franska revolutionens principer. Den franska revolutionen var en väldigt viktig katalysator för att liksom på något sätt sätta igång hennes samhällskritiska tänkande. Och även det sättet som hon har att tala om frihet på var också en idé som fanns väldigt mycket under det sena 1700-talet och som också låg till grund för revolutionära rörelser om att ett folk kan inte, en person kan inte vara fri om man tillhör ett folk som inte är fritt, därför att folket är underordnat en godtycklig despot. Så personen kan inte vara fri så länge samhället inte är fritt, så att säga. Och den idén var ganska vanlig. Och
på det sättet så är hon ganska mycket en produkt av sin tid. Hon har upplysningsfilosofens syn på betydelsen av individen, individens utveckling och formbarhet till exempel. Men samtidigt så var hon ju, alltså hon var på ett sätt helt annorlunda än de andra radikala tänkarna i hennes samtid, eftersom hon också betonade väldigt mycket att politiken, trots att man då tänker sig att man tänkte sig gärna att det representativa demokratiska styret, där skulle folket styra sig själv genom sina representanter. Och den idén var extremt central, den här idén om ett folk som styr sig själv. Och den idén om folket, den sköt hon i sank ganska mycket, därför att de menar att vi förleder oss själva om vi tror att det finns ett folk som kan representeras. Och det, där har hon liksom, vad ska man säga, grunden till en begynnande klassbaserad analys av samhället. Att det finns klasser som pressar emot varandra, för att låna ett av hennes egna uttryck, och att samhällsutveckling och förändring kan inte bortse från det faktum att det är olika grupper, gruppintressen som står emot varandra, och att hon också har en klassbaserad och ganska ekonomisk syn på hur samhällsdynamik fungerar, som gör att hon är väldigt mycket blickar in i i 1800-talets analys. Hon låter som en marxist ibland när hon pratar om produktionen till exempel och arbetarna. Och det är ju intressant, för att ibland så har man ju hör man ju att människor som säger att hon var en medelklassens tänkare. Ja. Men det vill du ju inte hålla med om då? Nej, det är väl en av de grejerna som jag verkligen vill förneka detta, för hon har ofta framhållit som medelklassens feminist, att det hon pratar om är den utbildade medelklasskvinnans situation. Och det finns liksom, det har lett till att hon idag bland vissa har kommit att uppfattas som en sån här borgerlig feminist på något sätt, va? Och det menar jag är helt fel, eftersom hennes feminism är oupplösligt förenad med hennes allmänna kritik av klassamhället och det hierarkiska samhället. Och en extremt och helt nödvändig, viktig och nödvändig komponent i hennes syn på frihet är också detta att vilken möjlighet som den individuella människan har att utvecklas till en självständig tänkande person är helt avhängigt av vilka omständigheter som hon lever under runt omkring. Det hierarkiska samhället gör människor dumma i huvudet, därför att de rika människorna behöver inte anstränga sig och de fattiga måste förnedra sig och kräla framför överheten för att klara sig, va? Och i den meningen så säger hon att medelklassen är i det mest naturliga tillståndet, och vad hon menar med det är att leva liksom i mitten, där man har det tillräckligt bra för att inte behöva förnedra sig inför andra, men man har det inte så bra som man inte behöver anstränga sig. Det tillståndet, det tycker hon är ett bra tillstånd att vara i. I den meningen så är medelklassen något slags ideal, va? Men det betyder inte att det är för den klassen hon talar, utan hon talar egentligen första hand för de som inte har några titlar att förlora, som hon säger. Alltså de kvinnorna, de fattiga, de egendomslösa, som oavsett vad de gör, oavsett egen ansträngning, aldrig kan nå vare sig respekt från andra eller någon intellektuell självständighet heller, därför att deras omständigheter tvingar dem in i ett slaviskt sätt att tänka. Nu när du säger det så associerar jag till dina analyser av hennes romaner, för det är en av de sakerna som är väldigt spännande här, tycker jag. Du studerar ju filosofen Mary Wollstonecraft, men hon finns också med i författaren Mary Wollstonecrafts texter, ja. Och du tar hand om alla hennes olika texter. Ja. Och hon har skrivit två romaner. Ja, eller en och en halv. En och en halv, ja. Ja. Och båda, den ena handlar om Mary och den andra Maria, så man, ja, känner att det finns någon form av möjlig självbiografisk läsning, ja, där kanske. Men du tar så oerhört fint fram här, tycker jag, hur man kan läsa det politiska när det syns och, ja, när det inte syns. Så att det, ja, undertryckta politiska
gör det ännu mer politiskt. Ja, alltså det var jätteroligt att jobba med hennes romaner. Jag har inte gjort filosofisk analys av skönlitteratur tidigare, men här var det liksom nödvändigt. Dels ska man säga att vid den här tiden så har liksom inte filosofin stelnat till en genre, utan filosofer skrev allt möjligt. Så hon skrev reseskildring, hon skrev politiska essäer, hon skrev böcker för barn, och hon skrev böcker om barn, och så skrev hon också romaner. Och romanformen var ju dels så var det en accepterad genre för kvinnor att skriva i, så det var liksom tacksamt på så sätt. Men det var att hon skrev romaner handlar också om detta, att hon i sitt sätt att närma sig filosofin och ett sätt att närma sig människans plats i samhället, så utgick hon ganska mycket från den underordnade personens levda erfarenhet av att vara ofri. Så hon var inte bara intresserad av frågan vad betyder frihet, utan hur känns det att leva ett ofritt liv? Hur är det? Och att skildra det kan man göra mer effektivt skönlitterärt, tänkte hon sig, än genom en mer konventionellt filosofiskt skrivsätt. Så att de här två romanerna som hon skrev, alltså en av dem är oavslutad, för hon hann inte göra den färdigt innan hon dog. De utgår båda två från en kvinna, en tänkande kvinna, för i alla fall i fiktionens värld kan vi tänka oss att något sådant får finnas, som hon skriver i inledningen till en av böckerna. Utgår från tänkande kvinnor som brottas med de livsomständigheter som de tvingas in i, och där framförallt den första, som var något av det första som hon publicerade, har läst som en väldigt opolitisk roman som bara handlar om en uppväxande flickas liksom personliga relationer inom en ganska snäv cirkel, men där jag menar att man kan läsa det politiskas betydelse genom dess totala frånvaro från de här kvinnornas liv. Det tyder på en sån total bortkoppling från synen på vad en kvinna är och en ung kvinna är, och det samhälle som hon lever i, som hon är helt styrd av, som sätter gränserna för hennes liv, men som hon inte ser och som inte har möjligheter att kanske förstå och definitivt inte komma i kontakt med. Så samhällets frånvaro från de här berättelserna är en av de mest politiska aspekterna med dem. Jag tycker det är så roligt, för att du fick mig både att vilja läsa henne och vilja att moralfilosofer ska studera mycket mer skönlitteratur. Ja, men det borde vara jättebra. Och att vi borde kanske fortsätta göra det. Ja. Jag vill gärna hinna med en sista fråga, för nu börjar tiden rinna ut. Och det är någonting som kanske inte alla känner till, nämligen att Mary Wollstonecraft hade en väldigt tydlig koppling till Sverige också. Ja, det har hon. Och det kan vara roligt att veta, det finns ju också med här i boken. Ja. Säg någonting kort om det. Jättekort. Hon gjorde en resa, hennes näst sista år i livet, så åkte hon på en affärsresa får man väl säga. Hon tillsammans med sin då ettåriga dotter och en barnflicka åkte själv till Norden för att på uppdrag av en annan person försöka leta rätt på ett skepp som hade försvunnit utanför Norges kust och som hennes tidigare älskare hade ett ekonomiskt intresse i. Så hon åkte ensam genom Sverige, Norge, tillbaka ner genom Sverige och genom Danmark och Tyskland och tillbaka. Och skrev som den upplysningsperson hon var, så skrev hon naturligtvis en bok om det. Och den boken är skriven som en serie brev till en älskare hemma. Och är lite mer naturlyriskt än det mesta hon skriver, men extremt intressant antropologisk studie av de samhällen som hon reste igenom. Hon måste ha haft en otrolig förmåga att få kontakt med folk. Och det måste också ha funnits många människor som kunde engelska. För hon pratar sig igenom Norge, Sverige och Danmark. Hon älskar Norge, avskyr Danmark, Sverige. So. Svenskarna var lite, de var lite för tyngda av fattigdom och träldom för att vara riktigt intressanta. Men det fanns hopp. Det finns hopp. Ja. Och det får nästan bli ett slutord då. Ja. Att Mary Wollstonecraft anser att det finns hopp för svenskarna. Ja, det finns det. Jag vill gärna säga för er som blev sugna på att höra mer, för det här blev ju som ett litet smakprov. Så finns Lena med i ett program i Bildningspodden, som är en podd som finns att för alla att lyssna på nätet. Nummer 19 handlar om Mary Wollstonecraft, ett helt program. Så där kan man fördjupa sig ett steg, och ett steg till såklart är att läsa boken. Tack så mycket för att du kom hit, Tack Lena. Så mycket.